So today the recording, our second album starts. It's cold as fuck outside, but it's beautiful winter wonderland. It's gonna give us inspiration to record a fucking awesome album for you guys. Stay tuned. Boom! Han måste i alla fall räkna. Hur känns det? Det har gått bra. Det har gått bra. Det är bra. En halva kvar. Hur kommer det gå? Kommer gå bra. Kommer gå fort. Med trummorna. Varenda jävla låt är vi 17 med. Låtar på Woo! På 30 minuter. Ja, 6 timmar. Det är rätt bra. 6 timmar. Det är bra. Bra jobbat.